Jag kommer säga fula ord till mina föräldrar i 24 timmar. Åh nej, Diamond. Varför ska du göra det? Håll käften, mamma. Jag har redan börjat. Men Diamond, om du säger fula ord, då måste vi dra in din veckopeng. Åh nej, det tänkte jag inte på. Hur ska jag kunna köpa mina robots?